Hjärtligt välkommen till världens genfödelse. Och detta är då lektion nummer 5, utfrielsen från Egypt. Det var nämligen så att Gud hade talat till Abraham om att hans folk skulle vara som slaver i ett land som inte var deras. Och de skulle leva som inflyttare i en period på 400 år. Tillsammans så blev det 430 år. Ifrån Abraham kom som inflytter in i Kanans land och till utfrielsen vid Moses fanns sted. Och Gud hade också sagt till Abraham att det skulle ske i den fjärde generationen. Och det var nöjaktigt 4 generationer ifrån Jakobs söner Juda och Josef och bröderna och fram till Moses. I denna perioden så hade alltså Israels folk utvecklat sig till att bli ett eget enhetligt folk, och det var inte minst upplevelsen av att vara utlänningar i Egypt som brakte dem närt samman. Det att de samman delte slavkåren där och gick igenom de prövelserna, det var nog också med på att binda folket samman och ge dem en felles målsättning om att slippa ut av slaveriet. Moses han drog ju som flykting ifrån Egypt och till Midian som ligger på östsidan av Akababukta. Och där var han i hela 40 år. Och på slutet av den perioden så hade Moses speciella upplevelser hvor han såg Gud eller hörte Gud tala genom en brännande tornbusk som han såg där ute i närheten av det som senare har blivit kallt eller senare i Bibeln blev kallt Sinaiberg. Men det ligger alltså i Midian på östsidan som jag sa av Akababukta. Och jag tror att det är det fjället som idag kallas El Lavs som ligger i Saudiarabien. Och att det var Akababukta som de då kryssat över. Det ska vi komma tillbaka i en annan lektion. För att Israels folk skulle komma ut av Egypt så måtte Gud göra mäktiga under. Och det var också Guds plan att farao skulle förhärda sig. Så att Gud skulle få möjligheten till att demonstrera i världen, i historien, sin mäktiga kraft. Och att hans kraft var suverän, suveränt överlägen över all jordisk makt. Egypt var på den tiden liksom själva symbolet på världslig makt och symbolet på världen i det hela tatt. Men Gud demonstrerade alltså genom dessa plagene hur totalt överlägen han är i förhåll till all världslig makt. När inte farao då ville slippa folket ut av Egypt efter att Moses var kommit tillbaka till Egypt samman med Aaron som hade kommit och mött han, det var hans bror. Och dessa två hade då förklarat för Israels folk att Gud hade sänt dem till att utfri dem av slaveriet i Egypt. Och Moses var också en mycket högt aktet man, inte bara bland israeliterna men också i Egypt bland egyptierna. Han var ju vuxen upp som en son av faraos dotter. Men det första som skedde efter att Moses och Aaron trådde fram för farao, det var att Aaron kastade sin stav ned på backen och så blev den till en slange. Men så hade farao också trollmän som kunde göra detsamma faktiskt. Så de kastade sina stavar på backen och de blev till slanger de också. Men det som var lite speciellt, det var att Aarons stav som var blivit till en slange slukte alla de stavarna som var blivit till, eller de slangarna som var blivit till stavarna till åndemanerna i Egypt. Och så plötsligt så
så räcker Aaron ut handen och griper slangen i halen och så blir det till en stav i handen hans igen. Därmed var alla stavene till åndemanerna borte. Detta var ju en klar demonstration på vem som representerade den starkaste makten. Men likväl så valde farao att förhärda sig. Och det blev då skjebnesvangert för han. Men det bidrog till att göra detta så minnevärdigt i historien. Så att i senare tider så har man alltid i judiska och israeliska kretsar så har man eller i israelitiska kretsar så har man sagt lovet vare Gud som förde oss upp av Egyptens land. Men i framtiden så kommer det då en enda större utfrielse som gäller landet i norr. Farao förhärdade sig alltså på trots av att han så att Moses och Aaron de representerade en makt som övergick allt det han hade känt tidigare bland Egypts åndemanare. Och då befallte Gud Moses och Aaron att gå fram för farao igen och säga si att hvis icke han ville låta folket fara så skulle Gud sända stora plager över landet. Och det skedde då. Den första plagen som Gud sände, det var att vattnet i Nilen blev till blod. Alltså färskvattnet blev förorenset. Och de egyptiska spåmännen, de kunde också faktiskt göra det samma. Så det bidrog då till att farao förhärdade sig igen och hörte inte på Moses och Aaron. Men här har vi också en parallell till endetiden, hvor det står at også der skal ferskvannet bli til blod. Dette skjedde i begrenset målestokk etter det, den tredje basun i åpenbaringsboken. Der står det at en tredjedel av alt ferskvannet i verden ble til blod. Men så etter den syvende basun, ved eller uttømmingen av den tredje vredeskålen i åpenbaringsboken, så ser vi at ferskvannet ser ut til å bli totalt forurenset på jorda. Og derfor så er det ikke å undres over at de dagene må forkortes for at i det hele tatt noen mennesker skal overleve. Og Jesus sa jo også om endetidens store trengsel, at de dager må forkortes, hvis ikke så blir ikke noe menneske frelst. Men når farao fortsatt forherdet seg, så sendte Gud den andre plagen. Og den andre plagen, det var frosk. Det skjedde 8 dager efter at den første plagen var kommet over Egypt, nemlig ferskvannet var blitt til blod. Da gikk Moses igjen til farao etter Herrens befaling og ba ham om å la Israel fare. Og da han fortsatt ikke hørte, så kom da denne plagen, nemlig at frosk kom inn i husene i slike mengder at de fylte både husene, soverommene, de kom opp i sengene, i bakerovnen, i deigtrauene, ja, på mennesker og budskap. Men spåmennene fikk også frosk til å komme over landet. De var flinke i slike kunster, de også. Denne plagen den ble da så ille at til slutt så, og åndemannene, de kunne ikke gjøre noe for å få plagen til å opphøre, så da måtte farao sende bud på Moses og Aaron, så de kunne komme og be til Gud om at denne plagen måtte opphøre. Og da det hadde skjedd, så forherdet farao seg igjen og nektet å la folket fare. Og dermed så kom den tredje plagen. Og denne plagen, det gjaldt mygg. Og det står at i hele Egypt ble alt støvet på jorden til mygg. Og nå kunne ikke spåmennene i landet følge opp lenger.
De hade intill nå kunnat följt upp och demonstrerat liknande ting. Men nå var inte detta möjligt längre. Så då sa spåmännen till fara, detta är Guds finger. Men likväl så förhärdet fara och sig igen och ville inte låta folk i fara, själv om han hade fått besked av sina egna andliga experter på att detta är Guds finger. Detta är något vi inte rör med. Men då kom denna plagen som gällde klägg. Och den kom över hela Egypt bortsett från det område där vår Israels folk bodde, nämligen Gosen. Där var det inte klägg, men i hela resten av landet. Och det var en enorm plage. Och till slut så kallade farao in Moses och Aaron på nytt. Och han lovet att la folket fare därsom de blev kvitt denna plagen. Men när så Moses bad till Gud och plagen försvann, så förhärdet farao sig ända en gång. Så kom den femte plagen, och det gällde husdyrpest. Det kom pest på allt husdyr i Egypt, och enorma mängder husdyr döde i denna pesten. Men likväl så nektet farao fortsatt att la folk i fare. Och så kom den sjätte plagen. Den sjätte plagen, den kom efter att Moses och Aaron tog sot ifrån ovnen och kastade upp i väret föran farao. Och det blev till verkebyller på både folk och fe. Och så spåmännen fick byller. Av den grund så var de inte i stand till att komma och möta Moses. Men Herren förhärdet farao så han inte hörte på dem likväl. Och här har vi också en denna plagen här representerat också i endetidens stora plager. Som kommer över hela jorda, som Egypt här är ett bilde på. Och så i endetiden så ska Guds folk leva på jorda samtidigt med världens folk som genomgår de stora plagene, men de ska bli skånet för det värsta. Akkurat sånt som Israels folk i Egypt blev skånet för de värsta plagene, slik ska det också gå i den sista tid att Guds folk som lever i världen mens disse plagene kommer over verden, de skal bli skånet. Guds folk skal bli skånet. Og når så altså dette med verkebyller da, det kom etter den syvende, kommer etter den syvende basun. I den första vredeskål, när den tömmes ut i uppenbaringsboken, så står det att farliga byller slår ut på de människorna som har tagit dyrets märke. Och här är Guds folk, alltså de som inte har tagit dyrets märke, de är fritatt för plagen, akkurat som Guds folk i Egypt. Fara hörte inte på Moses och Aaron denna gången heller, så därmed så kom den syvende plagen. Och den syvende plagen, den gällde hagel. Efter den sjätte plagen så kom alltså detta, och då säger också Gud att han kunde ha rakt ut honnen och slott och det fara och hans folk med pest, så de var blivit utryddet av jorda. Men på grund av att inte detta var skedd, så säger att så säger Gud, grunden var att han ville hålla ham i live för att visa sin makt, för att Guds namn skulle bli förkynt över hela jorden. Och det är nöjaktigt det som har skett. I eftertid så har ju Guds namn blivit förkynt och evangeliet har blivit förkynt, och disse plagene som rammet Egypt, de har blivit förkynt om och om igen över hela jorden. Och det har varit med att göra Guds namn känt över hela världen. Men sedan farao fortsatt stod Guds vilje emot
och trodde att han med mänsklig makt kunde stå sig mot Gud, så demonstrerade Gud nå vidare vad han ville göra. Och han förkynte följande för farao: därför vill jag imorgon på denna tid sända ett förfärdligt hagelvär som det aldrig har varit maken till i Egypt från den dag landet blev skapat och till nå. Sänd nå folk av steg och berg din budskap och allt det du har på marken. Haglet ska falla på allt som är ute på marken, allt som icke har kommit sig i hus, enten det är folk eller fe, och de ska dö. Det var faraos tjänare som fryktet Herrens ord berget da sitt folk och sin budskap i hus, men de som icke brydde sig om Herrens ord, de lot folk och budskap bli ute på marken. De gick nöjaktigt som Herren hade talt. Och haglet det slog ned allt, både människor och dyr och planter i hela Egypt, bortsett från i Gosen, hvor Guds folk bodde, där falt det icke hagel. Och så här så är det en klar parallell till den stora trängsel som kommer i endetiden rätt för Jesu igenkomst. Efter den syvende basun vid tömningen av den sista och syvende vredeskålen så faller det nämligen hagelsteiner på från 30 till 50 kilo. Det står 100 pund och det är ett spörsmål där om det är 30 eller 50 kilo, men uansett, det är våldsamt tunga hagelsteiner. Och i enkelte filmer i det sista så har man tagit med slike ting och sett hur människor blir drept av våldsamma hagelsteiner som kommer på grund av plötsliga klimatiska förändringar. Det var det som skedde i Egypt, och det bidrog då till att Gud fick igen demonstrerat sin makt, att den var suverän och att Guds folk blev beskyttet mitt under trängslen. Men farao förhärdet sig på nytt. När denna plagen var över så var han lika hard och obeveglig som förr. Och då kom den åttonde plagen som var gräshopper. Under hagelväret så hade ju farao kallt till sig Moses och Aaron och bett dem be om att hagelväret skulle stanse. Och då bad de till Gud och hagel stanset, men likväl så var han lika förhärdet. Och så står det: då kom dessa gräshopparna och de täckte hela landet så markerna blev svarta, och de åt upp alla plantorna på marken och all frukten som var igen på träden efter hagelväret. Det blev inte något grönt igen, varken på träd eller planter i hela Egypt. Det är andra Mosebok kapitel 10 och vers 15, där detta står beskrivet. Så det börjar att tyckna till, det börjar att stramma sig till för egypterna nu. Och för farao, han utad så virker han lika hard och bestämt, men det är klart att han märker att han har en övermakt att kämpa emot här. Så när han igen förhärdade sig så kom den nionde plagen. Då kom det ett mörke över Egyptens land. Och det var så stommande mörkt att den ene icke kunde se den andra. Ja, det står att mörke var så tätt att han en kunde ta på mörke. Så med andra ord, en så icke hånda för sig. Det var mörkt överallt i Egypt, bortsett från där hvor Israels folk bodde. Där var det lyst. Och det är igen en klar tale från Gud om att Guds folk blir beskyttet, selv under den värsta trängsel. Så hvis du tror på Gud så ska du aldrig behöva vara ängstlig för den stora trängsel som kommer över världen i tiden för Jesu igenkomst. För Guds folk blir beskyttet. Men det skedde ju då att farao förhärdade sig igen. Och detta är också för övrigt en klar parallell till ändetiden, där det står om att
Så snart denne trängselstiden är över så ska solen bli förmörkad och månen miste sitt lys. Det var Jesus som talade detta. Så det ska också ske då i tiden rätt för Jesu igenkomst. Och det står också att när den femte ängeln tömmer sin skål, alltså vredeskålen i kapitel 16 i Uppenbarelseboken tömmes ut, så står det att när den femte ängeln tömte sin skål över dyrets trone, och då blev dets rike lagt i mörke. Så det är det ändliga som sker för Jesu igenkomst. En av de allra sista tingene som sker för Jesu igenkomst. Men så kom då den tionde och sista plagen, och det var den värste och den mest allvarliga plagen som rammet Egypt. Det var nämligen den förstefödde son i en vär familj i hela Egypt. Och det hjälpade både män och alltså människor och budskap. Ulyckan skulle komma följande midnatt. Och Gud talade på förhand att det ska lyda ett höjt skrik i Egypt som det inte har varit maken till för och heller inte ska bli det siden. Men Israels folk, de skulle vara fullständigt beskyttet. Slik nå Gud förkynte för farao vid Moses. Moses sa: men icke en hund ska gö mot någon av israeliterna, varken mot människor eller dyr. Slik skall dere skönne att Herren gör forskel på egypterna och israeliterna. Då skall alla dina män komma ner till mig och böja sig för mig och säga: dra ut både du och det folk som följer dig. Och så skall jag dra härifrån. Därmed gick han bort från farao i brännande harme. Andra Mosebok 11:7-8. Herren hade alltså varslat Moses om att farao heller inte denna gången ville höra på honom, och att han därför ville sända denna sista plagen. Och Israels folk, de hade förberett sig väl på detta. Allerede den tionde Nisan så hade var man i Israel, det var Nisan var namnet på denna månaden då, som senare blev nyttårsmånad för Israel. Den tionde i Nisan så hade var man i Israel valt ut ett lam som de alla gjorde sig klara till att slakta på eftermiddagen den 14 Nisan. Och 14 Nisan, det blev då den dagen hvor man feiret påske i Egypt, eller de minne om utfrielsen fra Egypt. Og det gikk da akkurat slik som Moses hadde sagt den siste dagen, den siste gangen han sto foran farao. Og Bibelen gir følgende referat: mitt på natten slo Herren ihjel alle førstefødte i Egypt, fra den eldste sønn av farao som sitter på sin trone, til den eldste sønn av fangen i fengselet, og alle de førstefødte dyr i buskapen. Da for farao opp om natten, han og alle mennene hans, og alle egypterne. Og egypterne skyndte på for å få folket til å dra ut av landet i en fart. Ellers dør vi alle sammen, sa de. Så det var en enorm ängstelse, och det var alltså en rädsla från Gud som kom över egypterna på grund av att Israels folke skulle nå ut. Uansett vad egypterna satt emot så hjälpte ingenting. Nå var tiden kommit. Nå hade Gud kuttet över förtöjningarna till Egypt, och Israels folke, de for av sted. Och det skedde också som Moses hade sagt, att icke en eneste en av Israels folk blev drept eller skadet när dödsängeln gick genom Egypt. Och det var detta med blodet på dörrkarmen och det överste dödträ som gjorde att dödsängeln gick förbi. För som sagt, de hade ju slaktat ett offerdyr. Det var ett lytelöst lamm som är ett klart bilde på Jesus Messias,
som är lammet som är slaktet för världens grundvall blev lagt. Och detta är en helt klar förutsägelse om det ändliga offerlammet Jesus Messias. Han blev slaktet. Han blev det lammet som blev slaktet som det står beskrivet i Uppenbarelseboken kapitel 5. Där fick Johannes se, jag så ett lamm like som slaktet. Och han blev fört fram för den gamla dagen. Och så var det en bokrull som blev gitt ham som innehåller alla de plagene som ska komma denna gången inte över Egypt men över hela världen som Egypt här symboliserar. När det gäller detta påskelammets blod så hade alltså Israel blivit väl förberett. Och köttet det skulle spises i hast samman med usyret bröd och bittra urter. Och man skulle ha sko på fötterna och stav i handen för, som Herren sa, samma natt. Så vill jag gå genom Egypt och slå ihjäl alla förstefötter i landet, både av folk och fe. Över alla gudar i Egypt vill jag hålla dem. Vidare så talte Herren på förhand till Israels folk och sa, men blodet ska vara ett märke som visar vilket hus det är i. När jag ser blodet vill jag gå förbi. Icke något ödeläggande slag ska ramma er när jag slår Egypt. Vi ser alltså att lammets blod var det som brakte utfrielse och soning för folket. Så dödsänglen rammet icke på grund av blodet som var ströket på dörrstolpene och den överste dörrträet. Så när dödsängeln gick förbi så såg han detta och så gick han förbi. Och därför så skulle de kalla denna högtiden som skulle feiras vart år i framtiden. Den blev kallt påske som betyder förbigång, Pesach, påske. Betyder förbigång. Dödsängeln gick förbi. Och samtidigt så blev det bestämt att de skulle också fira ytterligare 7 dagar och de skulle bli kallt de usyrade bröds högtid. För då Herren med stark arm förde sitt folk Israel ut av Egypt så drog de hast och de hade inte tid till att la bröddeigen gära. Men de spiste därför usyret bröd. Och vart år så firar jödene fortsatt de usyrede bröds högtid i 7 dagar. Och det är till minne om denna stora begivenhet som fann sted i 1551 före Kristus, då Guds folk under ledelse av Moses förlot Egypts land. Men så kommer vi då till den stora begivenheten, kryssningen av Röda havet. Det står att då farao lot folk i fare så förte Gud dem icke på vägen till filisternas land som skönt det var det närmaste. För Gud sa, folk kunde angre sig när de ser krig för sig och så vände tillbaka till Egypt. Men Gud förte folk omvägen genom öknen mot Röda havet. Omvägen genom öknen mot Röda havet. Nu må jag uppklara en liten missförståelse som har snekat sig in i historieförståelsen hos de flesta kristna. Hvis vi ser på kartene bak i Bibeln över utgången, jødenes utgång från Egypt, så står det att det står inte anfört något sted hvor de krysset Röda havet. Och det borde ju få oss till att ställa spørsmål. Hvor var det stedet? För Sinai-fjellet är placerat i det som nu kallas Sinai-ørkenen, uppkallt efter det som blev kallt Sinai-fjellet. I den halvöjen som tillhörde Egypt och som tillhör Egypt en dag i dag, som kallas Sinai-halvöjen. Men det står att Gud förde dem genom ørkenen. Så vilken ørken skulle de där genom? Och den
den delen av Röda havet som de krysset över, det var helt klart Aqaba-bukta. Det har blivit bevisat nu. Vi ska se lite mer detaljer på detta i en senare lektion, men bara nämner det här. Det var Ron Wyatt som kom med helt klara bevis på detta. I det han fann stedet vid Nueva, det som nu kallas Nueva, på västkusten av Aqaba-bukta. Där är det sted som står akkurat slik som det står beskrevet i Bibeln, hvordan det så ut der hvor Israels folk krysset Røde Havet. Det står at de, da de var på vei nordover, så ba Gud dem stanse og gå tilbake og slå leir nede ved havet. Og det er en vadi, en sånn sånn en liten dal med et tørt, ofte tørt elveleie i bunnen. Men dette elveleie det fylles jo med vann visse tider av året. Og da regner det og kommer strømmende vann der. Så nede ved Nueva så er det en stor sandstrand som har kommet på grunn av alt sanden som er blitt ført ut i Rødehavet akkurat der. Og alle kart over dette området viser jo klart en sånn utbulning der ved Nueva. Og der, sier Ron Wyatt, var stedet. Han dykket sammen med sine sønner utover og fant på, jeg tror det var fra 20 til 60 meters dyp, så fant han rester, benrester, gamle skelettrester, både av hester og av mennesker og av hjul, som senere ble identifisert til å være nøyaktig den type vogner som han brukte i Egypt i det 15. århundre før Kristus. Så det er veldig interessant. Nå skal vi da se hva Bibelen sier om selve denne begivenheten. De kom altså ned til Rødehavet, Aqaba-bukta. Hadde gått igjennom hele det som nå kalles Sinai-ørkenen. Det tok dem noen dager, kanskje et par uker, kanskje 2-3 uker. Men i hvert fall så kom de dit, og de var fortsatt i Egypt. De måtte ut av Egypt, de måtte over Aqaba-bukta, inn i det som nå er Saudi-Arabia, for å komme ut av Egypt. Og det skal vi se litt mer om senere. Men i hvert fall så sto de der, og de ble livredde, og de klaget på Moses. De klaget til Moses, men så sier Moses til folket, «Vær ikke redde, stå bare fast, så skal dere få se hvordan Herren frelser dere i dag. For slik som dere ser egypterne i dag, skal dere aldri se dem mer. Herren skal stride for dere, og dere skal være stille.» Akkurat dette uttrykket er velkjent i kristne kretser. De aller fleste kristne mennesker, de har hørt dette uttrykket før. Herren skal stride for dere, og dere skal være stille. Men iblant så glemmer vi hvilken sammenheng dette ble sagt i. Det ble sagt i en menneskelig talt, totalt umulig situasjon. Der hadde de fjell på hver side, sier Bibelen, og havet foran seg, og bak dem så kom hele faraos hær styrtende for å knuse dem og bringe dem tilbake til slaveriet i Egypt. Men det som da skjedde var at Gud, det ser ut som Gud har litt humoristisk sans på en måte også. I hvert fall så sier han til Moses, hvorfor roper du til meg? Og så sier han, rekk hånden din ut over havet. Og så står det hva som skjedde. Da rakte Moses hånden ut over sjøen. Og Herren sendte en sterk østavind som blåste hele natten, så vannet drev bort, og det tørre land kom fram. Vannet skilte seg, og israelittene gikk tvers igjennom sjøen på tørre bunnen, mens vannet sto som en mur på begge sider. Egypterne satte etter dem med alle faraos hester, vogner og hestfolk, og fulgte dem midt ut i sjøen. Så faren var ikke over enda. De hadde sett Guds under. Havet delte seg.
Vinden blåste, det må ha vært en spesiell virvelvind som gjorde at havet delte seg, og at det formet seg som en åpning tvers over hele Aqaba-bukta. Jeg tror den cirka, ja, ganske mange kilometer i hvert fall. Kanskje en mil eller noe sånt. Så det var et godt stykke over der, men i hvert fall, de kom seg over. Og, men egypterne, de ga seg ikke med en gang, men de fulgte etter dem. Men så står det da, tidlig om morgenen. Dette var altså efter at Israels folk hadde kommet vel over. Tidlig om morgenen så Herren ned på egypterherren fra ild og skystøtten og skapte forvirring blant dem. Han slo hjulene av vognene deres, så det var tungt for dem å komme seg fram. Og da sa egypterne, «La oss flykte for Israel, han strider for dem mot egypterne.» Så dette ble da selve vendepunktet i Israels historie. Det undre som nå skjedde, det sikret etableringen av den første uavhengige nasjon av Guds folk på jorda. Og dette sikret at Guds plan for menneskeheten kunne gå videre. Det var så ment å gi Israel et kraftig bevis for at det gikk an å stole på Herren alene, samtidig som alle som hadde en fiendtlig innstilling til Gud og Guds folk, de fikk seg her en kraftig lærepenge. Og det er interessant også at det har vært englebesøk opp gjennom tidene, og en gang på 1970-tallet så var det en pastor, Roland Buck, i Boise, Idaho, som fikk englebesøk. Og han fortalte da senere om dette, at en av disse englene, han beskrev den gangen han hjalp til med å lede Israels barn ut av Egypt. Han sa Gud ga oss lov til å straffe egypterne og til å bruke hvilket som helst av Guds våpen. Vi lot lyn slå ned på dem og slo hjulene av vognene deres. Han sa ikke direkte at det hadde vært gøy, men at det hadde brent seg fast i hans erindring på grunn av Israels store utfrielse da vannet i sjøen ble skjøvet til side. Og de mange forsøkene på menneskelige forklaringer på dette fenomenet kan aldri gi fullgodt svar på det som skjedde. Det må altså et guddommelig under til for at dette skulle skje. Og det skjedde også etter at Herren på nytt talte til Moses og sa, «Rekk hånden ut over sjøen, så skal vannet komme tilbake over egypterne, over vognene og hestfolket deres.» Og så rakte da Moses hånden ut over sjøen. Og da morgenen brøt fram, vendte vannet tilbake til sitt gamle leie. Egypterne flyktet rett inn i det, og Herren drev dem midt ut i sjøen. Ikke én mann kom fra det med livet. 2. Mosebok 14, 26-28. Så israelittene de gikk altså over Rødehavet på tørre bunnen, mens vannet sto som en mur på begge sider. Men da egypterne prøvde seg på det samme, så druknet de alle sammen. Det står også at israelittene så at egypterne lå døde på stranden, så flere døde egyptere de var altså å se når morgenen brøt frem. Og det er interessant også at Josefus her tilføyer interessante opplysninger. Han sier blant annet at israelittene de tok våpnene deres, og det var mange nok våpen som de klarte å ta til at de kunne væpne hele Israels hær. Og at dette også var noe av Guds plan, at de ikke skulle være uten våpen. De hadde jo fått med seg noen våpen tydeligvis når de dro fra Egypt. Men det var først når de fikk våpnene til disse som hadde druknet, at det virkelig hjalp.
Det är många viktiga lärdomar som vi kan träffa dra ut av denna begivenheten som skedde. Och inte minst så har detta med förberedelsen för den stora mest avgörande dag i historien, den dagen då Jesus kommer igen. För egyptierna så var detta skebnedagen och de gick till grunne för de stod Guds folk emot. Men Guds folk, de som trodde på Gud och på det som var blivit förkynt och demonstrerat, det var ju inte till att ta tvil, man började inte tvile på att det var Gud som hade gjort detta undre. Och Guds folk, de var då i en privilegierad situation, men vi må huska på att detta var för att ge lärdom, för att ge kunskap om Gud, sann kunskap. Det börjar med Guds frukt, säger Bibeln, och det är jammen sant. För du kan aldrig skönna universet verkligt gott utan att ha ett visst kännskap till han som har skapat det. Jo bättre du blir känt med Gud, jo bättre kan du förstå också universet och skaparverket. Så det är ett sant ord att sann kunskap, det börjar med kännskap till Gud. Guds frykt är begynnelsen på kunskap, står det i Ordspråksboken. Och när det gäller då detta att vara redo till Jesu genkomst, så står det också om detta i Matteus 25, om disse jomfruene som kom för att möta brudgommen. Det var mitt på natten. Där löd ett rop: se, brudgommen kommer, gå ham i möte. Och det var ju 10 jomfruer som gick, som var redo då, ett bilde på hela kristenheten. Men 5 var kloka, 5 var dåliga. Kanske alltså 50% av hela kristenheten, de som kallar sig kristna, är redo faktiskt när Jesus kommer, men 5 är det inte. Men kanske halvparten av alla kristna egentligen inte är klara och egentligen inte är säkra på att när budskapet lyder, går han i möte, så är de klara. Men så står det då, de som var redo gick in med ham till bröllopet, bröllopsfesten, och dörren blev stängt. Och det är slik Jesus uppfordrar oss om att vara redo var tid och stund. För han säger att på samma måte så ska det gå när människosönnen kommer. Det ska gå liksom med disse jomfruene. De som var redo, de gick in. Och denna enorma kataklysmiska begivenheten som fanns sted här, vid att hela den egyptiska här blev totalt tillintetgjort, det må selvfølgelig också ha satt dype spor i Egypts historia. Och vi ska komma in på det lite senare i en annan lektion, men vi kan också se att det är viktiga lärdomar i förbindelse med detta med disse jomfruene. Så står det att de måste ha olje på kannene. Och vad betyder det? Jo, kannene med olje som disse jomfruene hade, som var redo, det var ett bilde på att ha Guds ord i själen. Och det representerade, alltså Israels folk, de representerade, där representerade detta deigtrauene som var för mat på reisen. Och för oss så gäller detta att ha Guds ord i själen, så vi är förberett den dagen som Jesus kommer igen. Därför så är det ingen självfölge att man kanske en gång är döpt i kyrkan, eller man en gång har sagt ja, jag vill vara en kristen, jag vill följa Jesus, hvis man inte så följer upp med att välja det varje dag. Man må välja varje dag bevisst att man vill följa Gud. Och strax du upplever fristelser och synd kanske som har kommit in i ditt liv, så må du ropa till Gud om nåde, om utfrielse, om tillgivelse och renselse. Och när du har gjort det, så kan du igen vara 100% säker på att ingenting vill hindra dig från att bli med. Men det går an alltså, synden, det är ett
vad ska vi säga, ett narkotisk stoff, ett bedövningsmedel. Synden är ett bedövningsmedel som slöver dig ned så att du är vaken för den andliga verkligheten. Därför så är det så viktigt att vi är vakna och att vi tar till oss Guds ord hela tiden. Vi har varit inne på detta med lamme och att det var Guds lam som bär världens synd. Det var Jesus. Han är ett bild på det. Och det står i det stället som jag nämnde lite i sted, Uppenbarelseboken 5, verserna 9 och 10, så står det: värdig är du till att ta emot boken och öppna seglen på den, för du blev slaktet och har med ditt blod friköpt för Gud människor av alla stammar och tungmål och alla folk och nationer. Till ett kongerike har du gjort dem, till präster för vår Gud, och de skall härska på jorden. Alltså, Guds folk är de som ska härska på jorden. Det är inte antikrist som ska härska på jorden. Det är bara ett ögonblick att antikrist får lov att komma till. Det står i Bibeln faktiskt att det bara är en timme hvor han sitter där med obegränsad makt. Och den timmen ska han bruka till att spränga Roma i luften. Och ett väldigt sån antikristligt system som har byggt sig upp, det ska då antikrist själv vara med och ödelägga, och det är det han brukar sin makt till huvudsakligen. Men han ska också göra mycket vondt i de 3,5 åren han har rådighet till rådighet. Han ska förfölja Guds folk på det grusamste, och många ska bli dräpt, men han har inte kapacitet till att dräpa alla som inte tillber han, som inte tillber dyre. För det är ju sån det kommer till att bli endetiden, att alla de som inte tillber, de blir då lovlösa, men eller de blir då lyst fredlösa. Men det är möjligt att överleva den stora trängsel. Vid att hålla sig till Gud så kan man överleva den stora trängsel, akkurat slik som Guds folk överlevde trängslene som kom över Egypt i hela den tiden, som var ett, är ett bilde på denna världens sista tid, och så kom undergången då över världen, symboliserat via att hela Egypter herren och militärmakten i Egypt gick till grunne bokstavligt talat när de satte efter israeliterna ut i sjön. Så detta är viktiga lärdomar som vi kan träffa utav det som skedde. Och som sagt, detta med stede för var detta skedde, det är också väldigt intressant. Och detta med att detta har satt spår efter sig i egyptisk litteratur, det är också helt klart att det har. Även om sekulär historia har inte klart att se den sammanhängen, eller det är en slags blindhet som har kommit in där, hvor man inte klarar att se den klara sammanhängen mellan Bibelns ord om jødenes utfrielse från Egypt och de tingene som fanns sted i Egypt. Men detta ska vi komma tillbaka till i en senare lektion. Jag måste till slut bara si någon ord om hela denna perioden, kronologin ifrån Moses eller ifrån Abraham och fram till Moses. Det är lite intressant att där hade Gud sagt till Abraham att det skulle gå tillsammans 400 år. Senare så blev det ju då fastsatt till 430 år som Israels folk hade varit i utländighet. Och Abraham, han var ju också, han kom till Egypt han också. Så han var den första faktiskt som upplevde stor fare. Vill inte se akkurat att han blev utsatt för att bli en träll i Egypt, men han blev utsatt för så stor fare att han fann det bäst att kalla sin hustru Sara för sin syster.
Och det var för att undgå att han skulle bli drept på grund av henne. Men när det så blev uppdaget att hon var hans hustru, så var han i verklig livsfare. Men det ente gott, akkurat sånt som det 400 år senare ente gott med hans efterkommare. Men denna perioden på 400 eller 430 år, den är alltså dokumenterat ganska grundig. Det står att det skulle vara i den fjärde generation som Israels folk skulle komma tillbaka. Och den fjärde generation ifrån Moses, eller från, alltså den fjärde generation fram till Moses, det var ifrån Jakobs söner. Och i denna perioden så utvecklat alltså Israels folk sig till ett enhetligt folk. Och det som senare blev Israels folk, det blev då genom den utfrielsen av trängseln i Egypt, genom utfrielsen vid Röda havet, så blev de sammansvejset till ett verkligt enhetligt folk. Men inte bara det, de trengte ytterligare 40 år i ökenen. Och i löpet av dessa 40 åren så blev den judiska staten etablerad. Och verkligen inte bara etablerad och organiserad, men den blev lite efter lite organiserad också på en demokratisk måte. Vi kan säga att det var ett av de första demokratierna i världen, för var enkelt leder eller var enkelt stamme, det var ju 12 stammer. Och var enkelt hade sin stammehövding. Och disse sammen kom sammen då och tog viktiga avgörelser. Det var nämligen slik att när Moses var där vid Sinai-fjellet efter att de hade kommit väl över Röda havet, så gick det ju någon uker till, och det var efter på 3 månaders dagen från att de gick ut av Egypt, att de ankom till fjället Sinai på andra sidan av Aqaba-bukta, Röda havet, och fjället El-Lavs där i Saudi-Arabien. Och då står det också att Moses svigefar Jetro, som var präst i Midian, det är ju landet Midian, de kom in i där. Så det var tydligvis inte så långt för han att komma från sitt hemste och till dit var Moses hade gett hans egna sauer tidigare och budskapen hans. Och där står det att han följde med vad som skedde, så att Moses hade väldigt mycket arbete att göra. Han stod, eller satt, och folket stod omkring ham hela dagen, och de brakte alla sina tvistesaker och alla sina vanskliga spörsmål fram för Moses, och han dömte i en vär sak. Men så säger Jetro: det är uklokt det du gör. Utpek dig dyktiga ledare som är ledare för folket, och de ska döma i en vär liten sak. Men de stora sakerna kan de komma till dig med. Och så står det att Moses gjorde i ett och allt som hans svigefar föreslog. Och där ser vi alltså att en midjanit, han är ju efterkommer efter en av Abrahams söner med Ketura, hans andra hustru som han gifte sig med efter att Sara var död. Och där hade alltså midjanitterna, representerat vid Jetro, och israeliterna, de hade ett intimt och närt och gott fällskap. Och detta kan ju också vara ett exempel som vill kanske vi kunna se i framtiden när konflikten i Mittösten blir löst och Israels nåvarande fientliga nabofolk, som bland annat efterkommande efter Bibelns midjanitter är. De ska ju då förenas i ett gott samarbete, liksom det också var på Mose tid. Det är i grund så långt vi räcker idag. Låt mig bara helt till slut slå fast att utfrielsen från Egypt i 1551 före Kristus, det var den mest grundläggande och monumentala begivenhet i hela Israels folkets historia.
Och därmed så ser vi att denna stora begivenheten är alltså blivit själva begynnelsen för hela vidareföringen av Guds plan. Alltså Guds plan, det var att han skulle resa upp en man, och det var Abraham, och så ett helt folk, det var genom Moses, Israels folk. Och så 1500 år senare så skulle då Messias komma. Och genom han så skulle då frälsen gå ut till all världen. Akkurat sånt som Guds löfte till Abraham var: genom dig skall alla släkter på jorden välsignas. Så utfrielsen från Egypt, det var en av de allra viktigaste milpelarna för att Guds plan i världen skulle vidare utvecklas. Och Gud har alltså en plan, en långsiktig plan. Det är enkelte människor som menar att Gud har misslyckats när det gäller att genomföra sina planer. Han har alldeles inte misslyckats. Men den som misslyckas, det är Satan. Det ser ut som om Satan har makten i denna världen. Och Jesus kallar han också denna världens Gud, nämligen Satan. Han har förblindat i vantro hos ögonen, så de inte kan se och uppleva lyset från evangeliet. Men du som vill tro på Jesus och som öppnar ditt hjärta, du vill få Guds lys och du vill kunna se den enorma plan som Gud har för att frälsa hela mänskligheten. Det är Guds plan. Han vill inte att något människa ska gå förtappt, men att alla ska komma till omvändelse. Men han må tillåta synden en tid. Men vi närmar oss, mina vänner, den tiden då Guds plan fullföres och då syndens makt i världen ska knuses. Vi närmar oss den tiden då slaveriet under synden är slut och då friheten kommer för mänskligheten. Och när Jesus kommer igen så upprättar han sitt rike med fred och rättfärdighet över hela jorden. Och det är det vi har att se fram emot. Och det är det vi kan glädja oss till. Därmed säger vi tack för nu och på gensyn.